Jaha, Filip Karlsson, Ullevi Tennisklubb, klar för den andra omgången i Jönköping CTF och den första ATP-poängen bärgad. Hur känns det? Yes, det känns bra. Det var nervöst hela matchen så, men det var väldigt kul att vinna. Du har spelat de här Future-tävlingarna nu då. Har du lärt dig något om veckorna som har gått och var mer redo i det här kvalet eller vad det handlar om lottningar eller? Det var bra att få lite erfarenhet. Jag var med i de två har jag varit med innan. Och jag känner mig mer redo för den här sista, men också att jag hade en bättre lottning i det här. Det hade jag absolut. Och i den här första omgången då, hur darrigt var det när du visste att det var en möjlighet att få en ATP-poäng? Det var nervöst. Både från i början och i mitten av matchen släppte det väl lite. Men sen på slutet igen när jag skulle serva matchen till exempel, då blir det ju spänd, blir man spänd. Och vem är herr Karlsson? Ja, jag är en göteborgare. Jag går tredje året på gymnasiet i Göteborg och försöker kombinera tennis och skola så mycket som det går. Hur ser upplägget ut? Hur mycket tennis kan det bli på grund av skola så att säga? Vi tränar ju tre morgonpass med idrottsgymnasiet i Göteborg. Och sen har jag fyra eftermiddagspass i veckan med Ullevi tennisklubb. Och sen får man försöka att spela extra på helgen och sådär när det går. Och hur tänker du nu då? Nu vet du att du är proffs då, på pappret i varje fall, ja. Men skolan kvar. Hur tänker du längre fram? Vad har du för tankar? Ja, skolan är väldigt viktig för mig också. Ifall tennisen inte skulle funka, men jag vill ju bli så bra jag kan bli i tennis. Först och främst. Och så ska jag försöka kombinera det så bra som jag kan med skolan och samtidigt liksom göra bra ifrån mig där. De här tävlingarna vi har på hemmaplan nu då kommer ganska rätt för dig gissar jag. Både de som kommer den här hösten nu då, och sen kan man titta framåt våren också så finns det ytterligare några ITF. Yes. Jo, det var jättebra, perfekt de här fyra på hösten och spela dem. Och sen nu då, till våren i Karlskrona och Båstad. Så det är jättebra att vi har flera stycken tävlingar så att man får chansen. Och det gav ju resultat här då. Och jag tänker på hemma i Göteborg då, vilka är du mest tränar med eller vilka killar? Ja, det är ju de jämnåriga med mig. Erik Bonfré, William Barn, några år yngre, Sam Taylor, Tom Hjertonsson. Med några fler 95-er. Sen har vi Marcus Eriksson och Jesper Brunström i klubben också. De tränar ju mest på dagtid. Då har jag skola, men ibland har man några håltimmar så kan man vara med där också. Vad betyder det? Att spela med Jesper, och det betyder väldigt mycket. Det är ju ett helt annat tempo. Och de satsar ju bara på tennis. Så det blir ju en annan stämning. Och de är ju några nivåer högre. Så att det är ju väldigt lärorikt att spela med dem. Och vad tror du om fortsättningen på Jönköping då? Ja, vi får se. Jag ska bara göra mitt bästa. Och njuta av att vara kvar i tävlingen.